till. Oh my god! Vad många! Så är hela I Just Want To Be Cool-gänget som sitter här just nu. Både vi som är framför kameran, men också de som är bakom kameran. Kameran. Välkomna till julklappsspelet med I Just Want To Be Cool. Vi har alla satt på oss våra vackraste julkläder. Va? Skulle man sätta på sig julkläder? Ni ser hur väl. Ja. Ska vi köra en round? Man säger sin favoritfärg. Och sitt namn. Vi börjar med dig, Saga, så går vi runt. Grön. Så säg vad du heter! Helvete. Saga. Och sen grön. Grön. Men kan du säga det så här? Säg Saga grön. Hej, jag heter Saga. Min favoritfärg är grön. Jonathan heter jag. Svart. Joel heter jag och jag gillar magenta. Va? Låter som placenta. Hej, jag heter Felix och min favoritfärg är blå. Men hoppa, hej, jag heter Emil och min favoritfärg är magenta. Hej, mitt namn är Ara. Min favoritfärg är transparent. Alltså jag tog den roliga färg. Nu är det liksom, det är lite kaka på kaka. Ja, helt riktigt, jag gillar också transparent. Yeah! Emil, ska vi vara team magenta? Nej, jag är magenta, du får vara annan. Men jag tog magenta först! Du sa väl placenta var det. Idag ska vi spela julklappsspelet. Här framför oss har vi en hög med härliga, härliga julklappar. Vi har ingen aning om vad som är i julklapparna. Det kan vara vad som helst. Här har vi också ett litet fat med en tärning på. Får man en etta eller en sexa får man ta ett paket. Vi kör tills alla paketen är tagna. Då börjar omgång nummer två. Då startas en timer. Får man en etta eller en sexa så får man ta ett paket från någon annan. Vi öppnar paketen. Det kanske är något kul. Det kanske är något dåligt. Sen börjar omgång nummer tre. Får man en etta eller en sexa får man nu ta ett paket som man vet vad det är av någon annan. När timer ringer, det man har är det man får. Skriv i kommentarerna vem du tror kommer vara glad och vem du tror kommer vara ledsen. Jag är aldrig glad. Viktor, kör! Bam! Men då tar jag det här paketet. Det är alltså ett eller sex man måste få. Ett! Jag kommer ta det största paketet. Hundpaket! Nu kommer jag. Oj, vad fick du med den där? Jag kan hantera. Jag har fått information om att den här är farlig. Ja, ska men därför är det här farlig. Vad vill ni att jag ska göra? Åh, alltså, nej, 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 du vill också köra stort paket. Är det en bil? Är det en bil? Man ska veta eller sex! Jag har sån stort paket, jag kan nog... Jag tar det största och det minsta. Best of both worlds. Du vill. E. Tre. En del går ju inte. Tre! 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 Bra jobbat. Ge mig poäng. Den här. Okej, Jonathan. Ett! Vi kommer inte ha staden folk. Ett! Det är något med nästan släpp den där vi ett paket. Jag visar upp en publik! Nej! Nej nästa gång någon får ett eller sex så går vi vidare till omgång nummer två. Hey! Det är till mig! Nu är alla paketen utdelade, vi har alla fått någonting. Ska vi bara avsluta här? Tack för att du kollade! Feliz Navidad! Vad är det vi snackar om? Feliz... Nu kommer jag sätta på en timer. Och i den här omgången, om man får en etta eller sexa, då kan jag till exempel ta det här stora paketet. Då blir det mitt paket. Klara, färdiga, gå! Tre! Vad är det sex! Sex! Oh! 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 Ta det! Sex! Släpp den där! Ah! Ta den! Ta den! Den är bättre! Nej! Ja! Ha det tänkt! Nej! Ge mig den! Oh, jävla! Sex! Sex! Vilken tanke är det till dig? Jag har ingenting kvar! Nej! Nej! Nej, ta den! Ja! Victor, ditt paket! Fan, Felix! Don't hate the player, hate the game! Sex! Nej. Ja, man vill inte ha sex! Tillbaka! Ja. Kom igen! Yeah. Konungen faller! Oh. Den. Felix, Felix. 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 Ett Bastian! Nej! Ja, Felix! Nej! Fan! Ja,
Vi fick höra att om den här väntan är fara. Noll! Ge mig den! Tiden är ute! Okej! Och det är dags för alla att öppna sina paket. Jag var kung ett tag. Ingen har velat ta på den här. Nu börjar med den här lilla rackaren. Vad kan det vara? Nej. Men risslotter för 500 kronor. Hejsan och välkomna till The Kauko, våran bokklubb som vi har i samarbete med Storytel. Hej hej. Hej. Om ni har det tråkigt där ute i vintermörkret så skulle vi i I Just Want To Be Cool vilja tipsa er om våra ljudböcker som vi har just nu på Storytel. Som till exempel I Just Want To Be Cool tolkar en klassiker, Rymdens parkeringsvakter, Sommarjobbarna eller varför inte vårt nyaste tillskott, Skattjakten. Ja, det är min favorit. Viktor! Nu får du skärpa dig. Alla de här finns just nu ute på Storytel. Och så avslutar vi med Storytel-låten. Storytel, Storytel, Story, Story, Storytel, Story, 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 Storytel, Storytel, Jonas Tellander! Vi talas vid efter maten, ni och jag. 17 trisslotter, tror jag. Åh, fy fan. Det blev en annan stämning när vi såg vad som stod på spel. Det är... Och vad är det för något? Ett tyngdtecken! Va? Snacka om det. Men vad fan, det är asvärda saker. Okej, Saga. Ja, jag har ingenting. Jonathan. Det är kanske bra att ha saker som sämst. Det är Nintendo 64. Det är det. Har kommit på posten än. Oh my god, men Mario 64. Nej! Bastian! Här kan du bara pilla bort. Men låt honom göra på sitt sätt. Det är ungefär 50 stycken DVD-filmer. Blandad kvalitet. Det här är den farliga. Det är is! 5 liter pilsner urukel! Nej! Det ser ut som att jag har pissat på mig nu. Nej, Joel. Alla vet att pilsner och kall är min favorit. Ja, fast alla vet att jag gillar alkohol mest av alla. Du gick inte ens ös! Felix, ditt paket. Ja, Felix. Emil, ditt paket då. Jaha, man ska... Jaha, jag missfattar hela det. Mystery Box! Öppnade spelet över! Är den tung? Oj. Nej, han ju... Jag satsade väldigt hårt på de små paketen. Det här. Oh, oh my god. First edition Pokémon kort. Va? Vänta. Jo, det är inte det. Det är bara kolla. Åh, du måste vinna den. Men jag vinner, kommer riva sönder den. Machamp first edition, 8 av 102 som finns. Det finns 102 stycken i världen. 101 efter det här. Jag har mitt kuvert. Cooling. Vi får hamstrar. Wow. Har en skön födelsedag. Va? Jesus. Vad du vill till lunch? Ah! Av er då, eller? Jennifer. Va? Schysst Jennifer, tack. Det finns frislotter. Tyngdtäcke. 100 DVD-er av varierande kvalitet. En Nintendo 64. Stoppa in den här. En galon med öl. Gratis lunch. En av 104 i världen. Pokémon-kort. 102. Och... Nu vet alla vad som är på spel. Det är dags att gå in i en sista. Nu kommer det vara tystare, tror jag. Ja, det här är ju, nu är det ju rått versionen. Nu är det dags för den sista och slutgiltiga omgången. Vi började med Shoshim och glada miner och sjöng Slissna vid Dan. Nu är det ingen som sjunger längre. För nu är det på allvar. Klara, färdiga, gå. Nej, men du släppte den och den kör de. Slå den! Johan! Jag fattar inte! Ah! Ge mig tystlåtarna! Nej! Tystnaden, alltså nu, det är inte kul för dig. Tystlåtarna! Tystlåtarna! Plötsligt händer det, jag är trist! Plötsligt händer det. Det är trist! Trist! Ja! Pokémon-kortet! Varför tog du inte? Nej. Jo. Ah, trissel!
Emelie, vad är det? Tris! Tris! Åh, jag var kung ett tag. Mr. Nej! Jag har ingenting längre! Bamselunchen, Ara! Du har Tris! Åh, ge mig Nintendo! Tris! Har vi tagit oss? Tris! Ingen vill ha Jonas filmer. Tumtecken! Nej! Slå då! Tumtecken! Den är ju... Ja! Hoppa kortet! Fuck! Nej! Fort! Kom igen! Fort! Oh! Nej! Den är ute! Oh! Där har vi det! Jag fick mitt älskade tyngdtecken och jag fick Nintendo. Pokémon-kort! Jag fick tusentals filmer och sen fick jag framförallt en massa trisslotter. Och jag fick ingenting. Nej, jag fick massa öl och en mystery. Jag fick inte heller någonting. Du fick inte en enda sexa? Nej. Jag fick inte heller någonting. Nej. Jag fick lunch. Så imorgon är det någon som bjuder. Jennifer va? Va? Nej. Det är dags för Jennifer att öppna sin mystery box. Nej. Jo men den är säkert förvar hos mig. Vad tror du Jennifer? Det är ju väldigt lätt. Det kan vi inte ha någonting här i alls. Det känns som du ska slå till mig. Det är ett kuvert. X. Incoming birthday hugs. 500 spänn! Ta en liten snitt på den. Nej! Tack för att ni kollade på den här videon och nu är det dags att skrapa trisslotter. Och god jul! God jul! Jag tar och ställer den här på ett bra ställe. Nu ska vi se vad vi har fått för något då. Ja, det var en nitlott. Jag känner redan att det här kommer inte gå bra. 0x5. Kul. Vad är ditt Pokémon-kort värt, Saga? Då kör vi då. First edition, 2413 kronor. Ja, det är first edition. Det finns också ett kort här som är värt 300 kronor. $30. Look how the turntables. $60. Jo, de säger ju att det är stor chans att man vinner hälften av trissens värde. Trissarna är värda 500, alltså borde jag vinna 250, minst. Kortets riktiga värde är ungefär 50 kronor. Yes! Varför blir du glad? Det är inte bara jag som är förlorare. Nice! Det var verkligen tråkigt att höra. Du vet inte vad alltså. Saga. Det där kortet är inte där. Nej, fuck. De luras. Lura mig. De hade mycket hopp i början. Det försvinner i rask takt. Men så är det ju med livet. Nej, det var inte här. 3.30, ja men nu händer det grejer. Gånger 2. Ja, nu börjar jag känna hoppet igen. 30. Vi går nu in på den sista trisslotten. 100 000. Sista är... Oh, 60. Det betyder att vi då har vunnit 270 kronor. 20 kronor mer än vad jag förväntade mig. Så denna jul kommer alltså... bli average.